Under 2 dagar i början av november samlades arkitekter, politiker, byggherrar, samhällsbyggare, teknikkonsulter och kommunala tjänstemän på Expolaris i Skellefteå. Anledningen var att Woodbuilding Summit ägde rum för första gången och därmed intensiva diskussioner om byggande i trä. Att Skellefteå är den bästa platsen att anordna ett återkommande toppmöte av den här kalibern råder ingen tvekan om enligt kommunalrådet Lorentz Burman. Styrkorna är den att vi har en bra basindustri, en träindustri i Skellefteå. Och så har vi ju då forskning och utveckling på campus. Och det är LTU och SP-trä som är som grunden för träforskningen. Och det tredje styrkan det är det att genom åren så har kommunen varit en duktig beställare av konstruktioner i trä. Och det har också skapat möjligheterna för närindustrin att bygga broar och del större exempel på byggprojekt som är värt att visa upp för landet och omvärlden. I grund och botten finns ett intresse att bygga med trä, att utveckla det här. Vi har en modig kommun tycker jag som har liksom provat på och byggt väldigt många. Ja, man har varit lite banbrytande på många sätt och det är otroligt viktigt för vi som producerar. Mm. Att vi får öva och träna och visa att det fungerar. Bakgrunden till Woodbuilding Summit är en avsiktsförklaring mellan Skellefteå och Växjö kommuner. 2 internationellt sett mycket framstående orter inom såväl byggande som forskning i trä. Vi har sagt så här att efter ett 3-årigt projekt som heter Trästad 2012 som nu har upphört så är det viktigt att vi kommer igång med ett nytt projekt som heter Trästad 2020. Och i väntan på Trästad 2020 så har Skellefteå och Växjö sagt att vi tar initiativ till att hålla igång diskussionen och dialogen om träbyggandet nationellt i Sverige. Det båda kommunerna tror jag vågar säga, Växjö kommun definitivt, det är ju att vi inser naturligtvis för att kunna leda och driva en utveckling så kan man inte sköta allting själv utan man måste ha lite kompisar. Det är ett sätt att kroka arm och också tala om för landet i övrigt att vi driver på, vi vill mycket och vi kan mycket. Och syftet är att gemensamt hålla igång dialogen om och synliggöra materialets alla fördelar. En av konferensens huvudtalare var bostadsminister Stefan Attefall som ser ett Sverige där inte minst storstäderna skriker efter nya bostäder. Och det talar för trä. Jag tror att det är viktigt att man lyfter fram både bostadsbyggandet i allmänhet men inte minst trähusbyggandet. Jag tror att träet är en framtidsbransch inom bostadsbyggandet. Och jag tror också att fördelen ligger ju att man med träet som råvara kan industrialisera byggprocessen och därmed också pressa kostnaderna och höja kvaliteten. Och dessutom så är det ett miljövänligt tillverkningsmaterial. Ja, regeringens representant ser trä som ett viktigt framtidsmaterial. Och enligt landshövding Magdalena Andersson har Skellefteå och Västerbotten en given roll i det. Det här länet i sig har ju med all den skog som har funnits har ju i sig gjort att man har lärt sig att använda skog, att använda material. Sen har det ju utvecklats också i Västerbotten ett tänkande kring skogen att förädla. Det i sig är ju väldigt bra och framtidsinriktat för att det kan ge nya jobb på många olika plan. Och det är ju precis det vi vill ha. Även branschen känner framtidstro, men det förutsätter att man lyckas attrahera en yngre generation. Det här med både hållbart och allting gör det att jag tror att ungdomarna kommer att tycka att det är ett väldigt intressant material att jobba och utveckla vidare. Va? Men sen är det även vi upp till i branschen att göra den här arbetsplatserna intressanta så att vi får duktiga medarbetare framöver som vill utveckla det här. En av dem kanske blir Agnes Orstadius från Chalmers, en av föreläsarna som passade på att prata om sin forskning kring parametrisk design och vilken potential det finns inom digital produktion även inom trästrukturer. Istället för massproduktion att det blir mass customization, att man kan göra mer komplexa strukturer för att man behöver inte hålla sig till standardmått utan man är mer fri i sin designprocess. Dels så finns det ju inom bilindustrin och sådär, robotar, att man programmerar en robots rörelsemönster för att göra unika komponenter och så. Mm. Sen finns det ju mer komplexa strukturer där alla komponenter behöver vara individuella, till exempel London Velodrome 2012 så har man digitalt producerat hela det taket. Det är en dubbelkurvad struktur som är ganska komplex geometriskt. Och då har man liksom automatiskt fått ut produktionsritningar och så till den. Utvecklingen för träbyggandet går alltså framåt med stormsteg. Men trots alla materialets fördelar är det med undantag för Skellefteå och Växjö inte i regel trä som är den huvudsakliga ingrediensen när nybyggen slås upp.
kunskap, mognad i en bransch. Alltså det tar tid innan saker slår igenom. Så att jag är inte orolig. Jag tror att träet kommer att växa. Hur stort det blir, det är svårare att bedöma. Men det kommer bli stort, mycket större än idag. När vi ska bygga någonting så ska vi bygga i trä. Nu är det inte bara kommunen som bygger i trä, utan det här smittar ju av sig också på näringslivet. Och vi har ju många exempel här i Skellefteå de senaste 7 åren som faktiskt är byggda i trä.